idag här på Sprinkelvallen. I slutet av första omgången ska grusgroparnas slagman Pini Galenby McGraw slå. Oj, oj, oj. Det här kommer bli toppen. Här kommer kastet. Han svitar. Inte igen. Förbenade stålar, Kenner. Hur ska jag kunna se på matchen nu då? Men, kolla på parabolen på det här stället. Ond vetenskapsman. Det är för flipprätt. Den är som knäcka på sådär. Tjena, granne. Strömmen gick hemma hos mig. Kollar du på matchen? Jag med. Är det okej om jag kollar med dig? Tack ska du ha. Kan man få det kallt att dricka? Tack! Då var det dags. Och Gotham här. Vi har en främling i huset. Du vet vad du ska göra. Du vet vad du ska göra. Så där ja. Åh, hej, men tack ska du ha. Jag tror jag missar bensträckaren i den sjunde omgången. Hörru du, hur provar det här? Kom igen, det är bra att du klipp till nu! Gunga mig långsamt! Vad är det där för skor? Jag menar, vilket år är det egentligen? Du är ju hopplöst omodern! Men du har tur ändå. Vi har en helt ny kollektion av dojor den här veckan. Vi ska se vad som kan passa dig. Milda tider. Vilka gulliga små fötter du har ändå. Ett litet monster gick till torget. Ett litet monster smög omkring. Ett litet monster åt kaningryta. Och ett litet monster gick... Ingen fara på taket. Jag kommer att ge dig något riktigt stiligt. Oj, vad tjusig du blev! Visa vad det går för! Fjädra upp dig! Makalöst! Strålande!